Hej och välkommen till den här serien video om JavaScript. Maurits heter jag och det här ingår i min kurs Programmering 1. Den är främst till för mina elever, men självklart är vem som helst välkommen att titta på den här videon. Det vi kommer köra med är Visual Studio Code. Så jag startar upp det här. Och hur man ställer in den här och laddar ner och så vidare kommer jag ge länkar till här nedanför. Och vi ska börja med att öppna en mapp. Så jag kan gå upp här och trycka på File. Och så kan jag göra Open Folder. Och så går jag till den platsen där jag vill starta. Jag vill ha min fil. Så jag väljer till exempel den mappen. Och här inne vill jag skapa en mapp. Så jag kan högerklicka. Ny mapp. Och den kanske jag kallar för lektioner. Sen väljer den mappen. Det ser ut så här. Vi kan lägga till filer, men vi ser att man kan göra det här. Men jag kommer göra det genom att trycka här. Uppe på New File. Och jag kommer skapa två filer. En som heter variabler.html. Och HTML-filen är den filen som själva webbläsaren läser in. Och anledningen att jag kallar den här variabler är för att vi ska titta på variabler. Vi ska också skapa en JavaScript-fil som jag kallar då variabler.js. I HTML-filen ska vi lägga in lite kod och som tur var så kommer Visual Studio Code hjälpa oss väldigt mycket här. Så det räcker att jag skriver HT och då kommer det fram ett antal alternativ. Jag väljer det där alternativet och då dyker upp en hel del kod. HTML består av så kallade taggar. Det här första är en kommentar som talar om för webbläsaren att det här är ett dokument av typen HTML som står för Hypertext Markup Language. Nästa tagg säger att det här är ett HTML-dokument också, men det är mer att det är en HTML som kommer vara mellan den och den här nere. Den säger att språket är engelska i det här fallet. Texten här är bara till för sökmotorer att veta vilket språk som den förväntar sig på sidan. Ni kan ändra det till SV om ni ska skriva en sida av huvudsak på svenska, men i det här fallet så spelar det inte någon större roll. Sen kommer en header som har lite information om sidan. Den första här säger att texten ska vara kodad i något som heter UTF-8. Nästa här kan vi strunta i för tillfället, den kan vi i princip ta bort, men den följer med och den gör ingen skada. Nästa här talar i princip om att storleken på sidan ska skalas om beroende på formatet på den enhet som vi använder för att titta på sidan. Nästa här, titel, talar om vad som kommer stå uppe i den här flikmarkören här uppe när vi öppnar sidan. Och vi kan ändra den här till variabler. Mellan body och endbody. Den taggen, den så står, ska vi skriva vår själva HTML-kod. Och det jag vill bara visa att det fungerar är att vi ska lägga dit en paragraf, en text. Jag skriver P. Och så väljer jag mitt första alternativ här. Då dyker upp en paragraftagg. Och mellan de här två kan vi nu skriva en text. Så jag skriver hej. Och sen kan vi prova att se hur det här ser ut. Och då har vi, om vi har följt instruktionerna som jag lade här nere, så har vi någonting som heter Live Server. Så jag högerklickar på sidan. Och så går jag till Open with Live Server. Och här har vi vår HTML-sida. Här uppe står texten som vi satte in i rubrik. Raden här uppe. Title, title. Och här dök vår paragraf upp. Nästa sak vi ska göra är att lägga till att den här anropar vår JavaScript-fil. Och då så ska vi lägga till en så kallad script-tag. Och då räcker det att jag skriver S så dyker det här alternativet upp, script-source. Teoretiskt kan vi skriva in JavaScript mellan här. Men vi ska i det här fallet ha en källa, den filen som vi ska ladda ner och den heter. Då ser vi att alternativet dyker upp där, variabler.js. Så vad som händer är att den kommer skriva ut den här paragrafen.
Och sen kommer den ladda ner våran JavaScript-fil. Det normala är att man lägger den efter all annan text som står här. Och anledningen till det är att det som hamnar efter den här kan inte nås av själva skriptet. Så, vad ska vi skriva i vårt skript då? En sak som i princip alltid vi sätter i början på våra skript är use strict. Och vi ska strax titta på vad det gör. I princip alla programmeringsspråk har vi någonting som kallas variabler. Kan man säga minnesplatser som vi kan namnge och kan lagra saker i. I det här fallet så ska vi skapa en variabel eller deklarera en variabel. Det finns fler sätt att göra det, men vi ska göra det med ordet let. Och så skriver vi ett variabelnamn, till exempel x. Och så sätter jag den till ett värde, till exempel 17. Och så ni ser förresten att jag avslutar med ett semikolon där. Det vill att avsluta kommandet. Jag kan skriva till en liten kommentar här. Och det gör vi med två stycken snedstreck på det här sättet. Och här kan jag skriva deklarerar eller skapar en variabel med namn x och värde 17. Provkör jag det här så kommer det inte hända något speciellt. Vi kan titta på en sida. Det står fortfarande hej här. Vi kan öppna något som heter konsolen. Det kan vi göra med F12 eller FN F12 på en del bärbara datorer. Och då dyker upp någonting som kallas konsolen här borta. Står det inte att ni är inne i konsolläget så har ni det att välja uppe. Och här har vi i princip möjlighet att titta på våra variabler så att jag kan skriva x till exempel och trycka enter. Och då ser vi att den har värdet 17. Man kan förresten göra beräkningar här inne också. 12 plus 12 är 24. Den här konsolen här är ju någonting som bara används när man skriver program. Det är ju ingenting som användaren av sidan senare ska använda. Vi kan förresten gå tillbaka hit och så kan vi skriva ut x till konsolen. Och det kan man göra med konsol. Vi ser att jag direkt skriver k så fanns det alternativet där. .log. Och så ska jag vilja skriva ut mitt x-värde. Och provar jag att köra det här. Förresten köra det trycker jag Ctrl-K och sen S. Först Ctrl-K släpper dem och trycker S. Så kör jag det här, Ctrl-K-S. Går in här så ser vi att den har skrivit ut 17 till konsolen. Så Ctrl-K-S. Och live-server gör att den omedelbart ändrar. Vi kan göra så här. Att vi tar våran kod sida och flytta den åt det hållet. Så tar vi våran Google Chrome-sida och flyttar den åt det där hållet. Så att vi ser koden direkt och sen kan dra undan den där så vi ser lite bättre. Och då ser vi att så fort jag ändrar någonting här, till exempel jag ändrar det här till 18. Och så trycker jag Ctrl-K och S så ändrar den automatiskt på webbsidan. För att min kommentar ska stämma så ändrar jag tillbaka det till 17. Trycker jag på Ctrl-K-S så ändrar den då direkt. Vi kan skapa variabler på andra sätt. Det finns något som heter var som i princip fungerar som lätt. Men det är en äldre konstruktion så vi kan säga var. Jag kommer skriva det här att var använder vi inte. Det är en äldre konstruktion som används i en hel del äldre program. Men i princip alla moderna program använder lätt. Om ni vill veta skillnaden mellan dem så kan ni googla om lätt vs var. Det finns också ett annat ord för att skapa en variabel. Eller rättare sagt skapa en konstant. Och det är ordet konst. Och skillnaden mellan var och konst kommer vi se här. Jag skapar en annan variabel y och sätter den till exempel till 42. Och så semikolon. Och om jag gör så här nu att jag sätter x lika med 4711. Och så skriver vi ut till konsolen. Jag kopierar den här raden. Ctrl-C. Ctrl-V. Och så provar jag att köra det här. Ctrl-K-S. Och då så ser vi att det skriver ut 17 och 4711. Först skrev det ut det där värdet på x. Och sen ändrade vi x till 4711. Och då skrev den ut det nya värdet. Observera att vi inte skriver lätt mer än en gång för en variabel. Vi har skapat den här variabeln. Och så finns den då hela tiden. Om jag skulle skriva lätt här igen. Vi kan prova vad som händer då. Då kommer vi se att den kommer få ett fel. Vi kommer få ett felmeddelande som säger att
X har redan deklarerats, redan skapats. Vi försöker skapa X en gång till. Så att det är inte okej. Okay. Skillnaden mellan lätt och konst är att om jag går ner här och så försöker ändra värdet på Y till 3. Och så kör jag det här. Då ser vi att det fungerar jättebra fram till rad 12. Och vi ser förresten här står ju var felet uppkommer. Variabler.js rad 12. Och där står vi att vi försöker sätta ett värde till en konstant och det får man inte göra. Så att konstantkommandot gör att en variabel eller rätt sagt en konstant är skyddad mot att ändras. Och nu kan vi också testa lite grann vad den här useStrict gör. För tar jag en annan variabel, säg z och sätter den lika med 11. Och så provar vi att köra det. Så kommer vi få att z inte är definierat. Men tar jag bort min useStrict, jag gör det som en kommentar. Så klagar den inte alls. Så alltså om man sätter ett värde till en variabel som inte finns så skapas variabeln automatiskt. Vi kan testa det här genom att trycka z. Och då har den mycket riktigt värdet 11. Genom att använda useStrict så skyddar vi oss från att oavsiktligt använda variabler utan att deklarera dem. Det kan ju till exempel, vi kan ge ett bra exempel på det. Låt säga att vi skapar en variabel som heter hej och jag sätter den till 12. Och sen senare så gör jag, kan jag skriva fel så jag skriver hej med i och sätter den till 33. Och så har vi inte useStrict. Kommer det inte klagas ett dugg och vi kanske kommer stöta på svåråtgärdade buggar här. Buggar är ett annat ord för fel. Genom att vi inte lagt märke till att vi råkar använda hej med i istället för hej med j. Men har vi useStrict så kommer vi få ett fel. De säger direkt att hej med i inte är deklarerat så den tar vi bort. Och i nästa video ska vi titta på lite olika typer av variabler eller snarare olika typer av värden.